Titta yes. på den här, titta på den här skiten nu. Kom här. Åh jävlar. Allt det här är kalla alltså. Är det här också våran? Ja. Åh herregud. Titta. Skedar och hela skiten. Men vad fan är det här? Vi ska bygga en godisaffär här hos Kalle. Vi byggde ju en naturgodisaffär hos dig. Och nu ska vi bygga en godisaffär hemma hos Kalle. Vi ska alltså pynta om ett helt rum till en godisaffär med hyllor. Det blir ett love prank. Ja, men, visst är det snällt ändå? Men du, jag måste bara fråga, hur mycket väger det här egentligen? Vi kommer ju bli jättetränare om vi ska bära in allt det här. Ja, 270 kilo. 270 kilo godis! 270 kilo! Åh jävlar! Kalle ska komma i sommarform. Vi har alltså fixat nästan 300 kilo godis. Nästan 300 kilo godis kan han få. Hur mycket fick jag av er, tror ni? Kanske, nej inte ens 100 tror jag. Nej, det var inte jag. Nej, jag tyckte det var lite snålt här. Jag vet, det blir nästa gång. Jag trodde inte du skulle ha så mycket. Alltså det är hinkar för fan. Det är 270 kilo. Det är hinkar med godis. Nej, på riktigt nu, det här är första gången jag känner så här. Kalle kommer tappa hakan. När du såg naturgodis, det var ju så här, det var häftigt för det var en vägg. Ja. Det här kommer bli ett rum. Ja. Ett helt rum som en godiskiosk. Han kommer tappa hakan. Kolla på skiten! Nej! Nej! Åh jävlar! Supersurt! Vill du ha lite godis eller? Du kan få ett surt ass om du vill. Tjabla! Tjabla! Idag så är det ju en stor dag för Kalle, framförallt. Men han åker på ett love prank idag, så är det. Det är ju så här att Kalle, han har ju gått ut med att han har flickvän nu. Mm. Det har han ju sagt. Han är så till och med på sociala medier. Ja. Och det blir ju jäkligt omtalat det här. Så är det ju. Alla tänker, Kalle har han flickvän, vad ska jag göra med mitt liv då? Exakt. Sen har han skaffat ett nytt boende. Mm. Vi är här nu, det är stökigt och luktar bajs här. Det gör det. Ja. Kalle. Ta ut soporna, Kalle. Det är ett tips. Det luktar rövhål i soporna alltså. Ja, det vi ska göra idag, det är alltså, vi ska bygga ihop en godisaffär hemma hos Kalle. Det låter kanske jättesjukt. Ja. Precis som när ni prankade mig. Exakt. Med allt detta godiset. Ja. Förutom att det ni fixade till mig, det var typ en sjättedel, en sjundedel av vad vi har fixat till Kalle. Mm. Vi har fixat 300 kilo godis till Kalle. Japp. 100 olika sorter. Ja, det du fick, det var ju nyttigt. Ja. Eller i alla fall mer nyttigt än vad det här är. Ja. Så Kalle, han strävar ju efter beachkroppen nu, men jag vet inte. Det blir inget med det. Här kan gå upp 300 kilo nu. Jonas, vet du vad vi gör? Vi städar och fixar en jävla godisaffär här inne. Ja, det är så här kan det se ut. Fan, fan. Kör lite. Pack it up, pack it in. Let me begin. I can't no end. Battle me, that's a sin. I won't ever slack up. Honky better back up. Så här ser det ut nu. Det här ser ju helt sjukt ut, Lukas. Ja, helt makalöst. Nu har vi bara kommit, nu är det ju bara halva bordet. Ja. Och det här är mycket alltså. Det här är riktigt mycket. Nu ska komma in här. Men Jonas, det här är ju för fan inte ens en femtedel. Nej. Allt vi har. Ska vi kolla här? Filma det här inte. Titta på det här. Allt det här ska upp alltså. Och så har vi de här. Ja, helt sjukt. 300 kilo godis från Candy People. Japp. Det är helt jävla makalöst alltså. Ja, det är det faktiskt. Titta här, Kalle går upp på morgonen. Sen är det färdigt då. Ja, här tar en nattkapp och kolanappar. Ska han ha lunch igen, då kan han ta nötter eftersom det är lite mer matigt. Det är helt jävla perfekt. Fan. Vad blir det på godisen här? So get out your seat and jump around. Jump around. Jump around. Jump around. Okej, så här ser det ut nu. Vi har en liten entré här. Och sen har vi hela jävla köksön här. Alltså det är ju en godisaffär, det luktar godisaffär inne. Vad är det här? Det är ägg med någon sur sour candy surprises. Men vi gör så här nu då att vi är klart det bordet där borta. Ja. Och sen kan vi gå igenom alla godis här. Så, ja. För där är ju rätt intressant, det är mycket godis man inte har smakat på. Ja, fan, det var rätt jobbigt här. Ja, vi har ju lyft 300 kilo nu. Det som är jobbigt är att ta bort de här grejerna så att godiset kommer fram. Tanken var ju att vi skulle sätta upp dem i ett rum först. Att vi skulle liksom få sån här pelare typ, så vi kunde sätta lådor och så. Ja. Men det här blir bättre. Ja, det ser helt sjukt ut. Det ser ut som en stor jävla buffé med bara godis. Ja. Ta en till på detta.
I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. Vi har både nytt och gammalt godis här, skulle man ju säga. De här, klassiker, sura mini-jordgubbar, gräddkola, fan det tycker jag är gott. Mm. Men jag tänkte vi ska testa någonting som vi inte har testat innan. Den här, vattenmelon, bitar. Fan är det här, Jonas? Vad är detta för något? Sour candy, ska vi verkligen äta det. Vi har nötter. Det här är ju nöthyllan då. Ja, det här har man ju testat det mesta, tror jag. Sen här, de här, vad fan? Det här, vad är det här? Det är väl någon sån påsk... påskgodisägg eller något? Smaka. Är det? Ja. Det var? Nej. Den smakar som en sån, fast med lite mer spicy. Är det så? Bajs alltså. Men här är mycket, typ den här. De här vill vi testa. Det här är också sånt som är... vad är det här för skit liksom? Tuggummi alltså, eller? Vi testar den. Sen har vi... vad fan står det? Candy Brain Bits. Vi äter lite gärna, hä? Ooh. Ja men det är mega sour också. Super sour och extreme super mega sour. Den tar vi. Ja. De här är ju typ de. Ja, är det det? Ja. Ja, kolla. Det är samma. Ja, det är sant faktiskt. De här kanske. Brain cell, det här är hjärnceller. Hjärnceller. Ja, vi tar det, hjärnceller då. Mm. Och det kallas hjärnceller. Men vad är här i olika röd? Vad är röd för något då? Är det Flaming Hot? Ja, du vet, den här är Flaming Hot. Den här är bara sur. Och den här är också sur. If you dare, warning not for babies. Vi tar två sådana. Mm. Och vad är det här för någonting? Det är slime eller någonting. Ja, jag ser det. Vi tar varsin sån. Ja. Du får en blå, jag tar en grön. Oozing Brain Gum. Du vet, det är starkt som fan, du vet. Hur är det? Nej, åh! Ja. Det vattnas i munnen. Ja, visst gör det. Nej! Man blir så il, det ilar lite. Är det tuggummi? Jävlar, den var ju god! Den var ju god! Jaha, det finns tre steg här. Sour, super sour och mega sour. Det här var sour, så det här var ju lägsta på skalan. Det var den milda varianten. Ja, det är en sån! Man slickar lite så doppar man. Exakt, det var ju nice. Det får jag fan bli nostalgisk, för det gjorde man när man var liten. Ja. Det är surare, men det är inte surt. Eller så här, det är inte jobbigt surt. Nej, det var det inte. Det var jättegott. Nej, fy fan. Ska vi testa? Vad har du för smak? Jaha, det är sån! Raspberry. Så du kan kräva ut det sista. Åh jävlar! Det var ju smart! Det var smart. Det där är mega, det är den suraste av alla. Den väntar vi med till sist. Och den är också mega. Det är sånt. Nej, den här är stark. Ska vi testa den? Brain Burns Mega Brutal Flame. Och så står det 3 plus. Man måste vara 3 år, annars så går det inte. Mega detta. Ultra Pung Mega Yber Spark. Var den? Den var vit, så jag. Ja. Vad kan du med då? Mm. Nej, nej. Nej, nej. Oh, yeah. Nej! Nej! Det gör det värre, va? Åh, fy fan! Det gör det värre, eller? Ja, det brukar som värre, va? Åh, herregud! Åh, herregud! Du också, va? Nej. Jo! Det där gick fort, alltså. Åh, jävlar vad det gick fort, alltså. Det gjorde ont i käften. Det är det sjukaste jag varit med om. Nej, damm ska vi... ja. Ja! Vad kul! Fan vad roligt. Ta 3 stycken. Asbra. Vad har vi kvar? Järn... celler. Det var ju bara sour, så det kan vi ta några stycken. Men var det tuggummi eller? Nej. Jo. Nej. Men de var lite sura. Det här är ju lite kul. Såna här grejer tycker man ju om när man var yngre. Vad är det där för något? Är det samma, va? Det är surt. Fan, det är ju likadant. Det är bara till olika förpackningar då. Den var, det var tuggummit. Ja. Ultra Yber Mega Pump. Det är för fan blöt. Ja. Vänta. Det blir surt. Det är surt, ja. Oh, jävla surt, ja.
Nej, gud vad svettas nu Jonas. Gud, det rinner i ansiktet. Det vi får göra nu helt enkelt, det är ju bara att vänta på att han kommer. Antingen väntar vi, ja. Eller så ringer vi till honom och säger, åk hem till ditt hus. Ja. Så, för, det kanske är bättre. Vi ringer och säger att han kommer hit, för annars, ja. Han kan lika gärna komma 10 ikväll. Ja. Ja, det gör vi fan. Vi ringer och, ska vi, och så sätter vi på en ögonbindel på honom. Ska vi göra det nu? Ja, gör det. Tja. Har du redigerat klart? Ja, nästan. Ja, gitt. Du? Ja. Vad gör du nu? Jag har precis varit och käkat. Sitter i bilen. Vad ska du göra sen då? Eller ska du hem eller ska du iväg och träna? Eller vad ska du göra? Jag vet inte. Jag är förkyld. Jag vet inte om jag kan träna. Nej. Men du får komma hem nu fort då. Komma hem nu fort då. Till dig alltså. Och hem till ditt hus, Kalle. Vi är här. Vi är här, Kalle. Vi älskar dig. Så vi är här och vill överraska dig. Ja, kom hit nu. Ja, det är ett love prank. Det är asnice, Kalle. Vi har målat om hela jävla skiten här hemma. Nej, sant. Hur lång tid har du här? Hur lång... Vart är du? Jag är i stan. Hur lång tid tar det hit? Ja, 40 minuter då, typ. Ja, en halvtimme. Skynda dig nu då, Kalle. Kan inte du åka hem nu? Ja, tuta när du är på utsidan för vi vill sätta på ögonbindel. Du bara vänta på Kalle. Ska vi äta godis? Ja. Kalle ska vara på ingång nu. Vad är detta nu? Vad är den? Fan, kom in här. Nej. Så. Nej. Du, vilket väder. Varför är det två pallar här? Pallar inte, snacka om det nu. Jävlar. Ja, men för fan tar du... Är det den? In. Ja, men gå då, Kalle. Men, gå framåt nu, för fasiken. Det ligger ju något här. Nej, det är trappsteg för fan. Trappsteg för fasiken. Har ni målat, eller? Just. Det är därför det luktar mugg i fejt. Ja, vänta, fortsätt gå. Jag håller för näsan här. Aj! Jävlar, aj! Oj, förlåt. Jag var lite. Han gick på dans. In här emellan här. Ja, fan, vad är det? Oj, hur är det? Man börjar massa grejer här. Vad var det för läpar? Jag vet inte. Jag är för kyl också. Är du med? Är du med, Lukas? Nej. Nu. Så här, vi kan ju berätta lite då. Fan, vad ont gjorde på foten. Du och Sanna är ju nyss blivit tillsammans. Ja. Vad gillar man när man precis blivit tillsammans? Det är ju myskvällar. Ja. Eller hur? Vad i helvete? Det är godisaffär. Du slipper åka, du har ju jättelångt till godisaffär. Men vad i helvete? Det är så sjukt. Går du inte att titta? Vad i helskotta? Ja. Det är massa. Du behöver aldrig åka till en godisaffär. Du kan ta samma. Men vad fan, jag ska ju komma igång med träning. Nej, det är jag kört nu. Vad i helvete? Tänkte du att när du och Sanna bara, fan måste kolla film och ha lite mysgodis? Vill du veta en grej? Det här vägde 300 kilo. Nu är det sjukt att jag har sett? Men vad i helvete? Vad fan ska jag göra med det här? Äta? Du får göra vad du vill med det. Ge bort det eller... Vad fan ska jag alls... Jävlar! Ja. Du vet, det här är mycket godis. Vad i... Jag kommer bli fet som helst. Det är ju mina favoriter allting typ. Det här är sjukhet jag har sett. Det är en kiosk. Men hur mycket godis som helst. Ja. Ja, det här äter du på 2 veckor vet du. Alltså, vad i helvete. Fattar mycket myskvällar du kan ha nu. Myskvällar? Ja. Jag kommer ta några tänder. Här är du jävligt intressanta godisar. Men vad i... Jag har fått möblera om lite. Här är min fåtölj. Ja, den är sjuk. Är det surt? Alltså, den är jättesjuk. Nej. Vad är det jävlar? Vet du vad han stark? Men fan äter sånt här? Fan vad kul. Kalle, det första du får imorgon när du går upp, det är frukostbuffé. Ja. Det andra du får, det är lunch. Ja. Buffé. Det sista här har du får en middagbuffé. Exakt, du har ju liksom alla sorter här.
Det här är inte bra. Det här är inte bra. Är det så att du är tandläkarrädd, då kommer inte det vara något problem, för du kommer inte ha några tänder kvar sen. Liksom. Men det, alltså, att, ja. Alltså, vi har gjort både, blandat både love pranks och pranks i sista. Vad gillar ni bäst? Vill ni ha riktiga prank eller ska vi ha mer sådana här love pranks? Alltså, love prank tycker jag är nice. Liksom. Vi sätter en ny trend på YouTube och visar att kärlek är nice. Exakt. Men släng en like om ni gillar det här avsnittet. Om ni gör det. Får jag ta med mig någonting här? Nej. Men tack för det här, det var skitnice. Men ni får swisha lite här.